Vi försöker på allt sätt att lyfta fram det här, hur oerhört viktigt det är att vi reagerar, att vi inte låter det här bara få pågå, utan vi måste försöka väcka människor till insikt vad som händer i vårt samhälle. Vad har just det betytt för dig, att kunna gå ut aktivt på det här viset? Ja, det är kanske ett sätt för mig att bearbeta sorgen, att jag liksom inte godtar det där, utan jag brukar ofta gå ner på graven och jag liksom känner att de ska inte ha dött förgäves, att jag på något sätt ska kunna påverka utvecklingen, eller det var nog mycket sagt, men i alla fall att väcka människor till insikt. Själv så kommer du åka ner till Blåhallen nu när du vågar värna varandra, har ett stort möte nu. Varför blev du inbjuden dit? Ja, de ville väl att jag skulle komma om vader och eventuellt om jag orkar säga några ord där, och jag gruvar mig ju väldigt för det där, men Varför gruvar du det? Ja, men jag är inte van vid sånt här och jag skräms som av uppståndelse.